Vi på Elgiganten får massor med frågor. Som, vilka funktioner har min mobil? Eller min dator? Okay guys, let's go. Hur kan jag jobba mer effektivt hemifrån? Eller var som helst? Kan den här verkligen förbättra min träning? Okej, okay. Om jag vill ta min musik till nästa nivå. Eller mina videos. Min städning. Och hur upplever jag matchen bäst hemma? Vad behöver du hjälp med? Fråga oss.